Hej och välkomna till en ny video med mig, Ultimate Mixing. Och idag så ska vi köra... Okej. Okay. Ja, det där är Max, min vän. Hello, IT, YouTube-affären. Idag så ska vi köra Treasure Hunt Simulator. Och ja. I detta spelet så ja, man gräver helt hållet och sedan här så ser du hur mycket man har. I början så har man bara 10, men det beror på backpacks och så. Här så har man 2 surface med pengar och så. Den här så har jag 19 som jag ska ta bort. Och detta är sant. Oj, den här har jag sedan förut. Ja, jag har lite mer av mig. Jag vet inte om jag har en ska se kan jag. Ja, men bra. Oj, it's about to collapse. Ja, inte händer då. Ja, som ni ser så har jag redan köpt, vilket jag kan visa det. Här så har vi där man säljer sina sådana här för 2 pengar. Nu så är det inte den funktion, nu har jag bara fått 125 eller så. Men nu så kan vi sälja category 2 uppgradera backpacks. 10 är den som ni har, och sen så är det denna, jag vet inte hur mycket den kostar. Sen så är det denna, ja, jag har inte köpt den för att jag hade tillräckligt pengar till denna. Och sen så är det denna jag har nu. Och denna, ja, den kostar väldigt mycket. Jag tänker att vi ser den. Ja, det är den första jag har, sen så kostar denna lite. Och du ser, det här, det är hur mycket den är. Hur mycket den tar upp på en, och det tar 2 sekunder för den att gräva. Ja, denna har jag haft. Denna har jag också haft. Denna har jag nu. Och sen så tänker jag ta denna sen. Båda ut så kostar lite mycket. Men denna tar 15. Så den här tänker jag ta. Köpa och det tar 1 sekund. Ja, det är bara 10. Så kan vi ta den här rakaren. Det låter jättebra som jag. Nu ska jag ta den här lite. Men jag tar rakaren. Och sen så tar jag den andra som kollar lite till. Så får du den. Ja, jag kommer samla till 24 sekunder. Väldigt mycket när den blir. Så. Ja, sen så ska man hitta trigger, alltså chest och så. Och när man gräver så gräver man efter den. Och, ja. Och sen så har vi backpack, det är den som gör hur mycket sand jag kan ha. Jag vet inte hur mycket den tar, hur mycket sand den ska ta upp och så. Oh, där har jag en chest. Och det här strecket, det är hur mycket den har. Alltså hur mycket den där HP, eller vad man ska säga den har. Oh, en chest. Ännu en chest. Det där var min vän Max igen. Och sedan så ser jag att min backpack sakta fylls på. Men det är det som är meningen, så att jag kan faxa pengar för att köpa andra saker. Ja, det är som är ungefär en tycoon. Vad heter det?